Sådär, farsan är begravd. Den 21 december så hade vi ceremoni som blev ganska lyckad. Eller, den blev lyckad. Men det tog ju mycket på krafterna. Det var väldigt jobbigt och känsligt. Farsan var ju inte bara min farsa, utan han var ju också en god vän. Vi pratade varenda dag. Det känns tomt att inte ha honom i mitt liv längre. Jag filmade inte någonting under ceremonin. Jag tänkte tanken, men det kändes fel. Däremot så har jag programbladet här. Och jag minns liksom hela ceremonin. Jag höll ett tal för farsan som jag tänker att jag ska läsa upp för er också här. Men först så tänker jag att vi kan gå igenom hur ceremonin var, lite hur jag kände och... Jag filmade lite en stund senare på kvällen när jag och brorsan gick tillbaka för att tända gravljusen. Så att vi kan väl börja med att titta på det. Går det bra? Va? Går det bra? För mig så funkar det så fort jag hade den här marken. Det står Micke och Jocke på den här ju. Vem är Micke? Sota Micke. Oh. Pappas kusin. Var är våran krans då? De tog ju betalt för det. Hur känns det? Det känns tungt. Fortfarande lite overkligt, men verkligheten har ju kommit i kraft ganska rejält nu. Okej, om vi återgår till själva ceremonin så inleddes den av en låt som jag personligen hade valt. Och det var en låt med John Lennon, Working Class Hero. When they tortured and scared you for 20 odd years, then they expect you to pick a career. When you can't really function, you're so full of fear. A working class hero is something to be. Orsaken att jag valde just John Lennon var för att det var pappas största idol. Han älskar John Lennon. Working Class Hero, det var inte riktigt självklart att jag skulle ta just den låten. Jag gick fram och tillbaka. Jag visste att just den skivan, det var ju pappas favoritskiva med John Lennon. Working Class Hero var ju också en låt som pappa tyckte jättemycket om. Jag tänkte, ska jag ta Mother? Ska jag ta God? Men det kändes inte helt rätt. Orsaken att det var just Working Class Hero var för att den beskriver lite hur pappa var som person. Och direkt efter Working Class Hero så sjöng vi en psalm som jag hade valt. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Och efter blott en dag så var det min tur att göra entré. Jag gick fram till urnan och höll det här minnestalet som jag var så jävla nervös inför. Jag kände att det inte gick bra överhuvudtaget. Det kändes som att jag stammade. Jag mumlade, hör folk vad jag säger, märker folk att jag är nervös. Det var sådana tankar som jag hade i mitt huvud. Alltså orsaken att jag ville hålla tal var för att jag var ju där när pappa gick bort. Jag var ju där när pappa somnade in. Jag sa ingenting när pappa gick bort. Jag var tyst. Och det här har förorsakat, alltså jag har skuldkänslor. Och jag kände att jag måste nog ändå hålla tal vid begravningen för att det är ett sista farväl. Direkt efter att jag höll mitt tal så gick jag och satte mig och det spelades en till låt som jag hade valt. Och den låten heter Dear Dad med Lyricold. Och den går så här. Seasons changing like the wind. Where it starts is where it ends. Life was better with you in it. Memories are everything. Seasons changing like the wind. Where it starts is where it ends. Life was better with you in it. Memories are everything. Dear Dad, I can't believe you're gone. Orsaken att jag valde just den här låten är för att låten handlar om en son vars pappa också gick bort i cancer. Och den här låten beskriver ändå lite, eller ja, ganska mycket hur jag känner och vad jag tänker och vad jag går igenom. Och jag kände att den här låten måste jag bara ha, speciellt efter mitt tal.
Och direkt efter att den här låten Dear Dad hade spelats så var det min bror Emils tur att hålla tal. Och efter att han höll sitt tal så hade ju han valt en låt som heter Stay med Shakespeare Sister. You'd better hope and pray that you make it safe back to your own world. You'd better hope and pray that you'll wake one day in your own world. Emil har sagt till mig att orsaken att han valde just den låten är för att den beskriver lite vad han känner och vad han går igenom. Och efter att den här låten Stay hade spelats så var det prästens tur. Han kommenterade mitt tal och min brors tal. Han tyckte att det var intressant att höra hur pappa var som person. Och efter det så kom salmen som Emil hade valt, alltså min bror. Tryggare kan ingen vara. Och sen efter den här salmen så var det dags för en till låt. Det var också en låt med John Lennon för att det var ju pappas största idol. Och den låten hade min bror valt. Och den låten heter Mind Games. Orsaken att Emil valde Mind Games är för att låten handlar om fred. Och det var det som pappa ville ha. Han ville ha lugn och ro. Han ville ha sämja. Och sen efter den här låten så bar vi ut urnan till graven. Jag bar urnan första halvan. Emil bar sista halvan. Sen så sänkte jag och Emil ner urnan. Fan, jag är på väg att börja gråta nu alltså. Det är jobbiga dagar. Det är skitjobbet där. Hur som helst så ceremonin är över. Och vi kommer besöka graven på julafton. Det känns tungt alltså. Förlåt alltså. Det känns jättejobbigt här. Herregud. Det känns jättetufft alltså. Jag önskar att... Jag känner att jag svek pappa under den ceremonin. Han var värd... Förlåt. Förlåt pappa. Det var väl en bättre begravning. Förlåt. Varför? Alltså, fan jag orkar inte. Ni får ha det så bra så hörs vi.